Så idag är absolut sista dagen för att kunna delta i min setup giveaway som är värd över 25 000 kronor tillsammans med Rogue. Finns länk i beskrivningen till det, så kommer vi rolla den idag live på min livestream. Så missa inte det, länk i beskrivningen till den också, så drar igång videon. Let's go! Ja, tjena och passas här igen någon genom också. Välkomna ska vara ni där tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är mer Fortnite här på kanalen. Och i dagens video så kommer vi testa på det nya modet Blitz. Och det här är sjukt roligt mod. Om man ska kortfatta det rätt så är det så att man får sjukt mycket material. Plus att cirkeln, den går mycket snabbare. Alltså man, den hinner liksom påbörja innan man landar liksom. Så det är sjukt roligt mod. Och ändå också, men som jag sa, vad tycker ni om nya modet liksom? Jag tycker det är sjukt roligt i alla fall. Dra en like också. Vill ni se mer sina videos, bara dra en like. Och ta en like också om ni tycker om modet liksom. Bara bam bam bam. Själva gameplayt var inte så här jättehype så. Men på slutet var det jävligt grymt. Alltså det var då, alltså cirkeln bara plum, bara försvann liksom. Sen här får ni se vad som händer liksom. Det var helt sjukt alltså. Kolla igenom hela videon får ni se liksom vad som händer. Det är sjukt alltså. Let's go. Jag fick en shotgun. Man hör det bara. Han är där inne. Den där uppe. Jaha. Vi när lotar. Men. Hallå. Skydda dig, du blev skadad nyss, mannen. Du blev träffad nyss. Då står man inte och skjuter sådär. Då liksom bygger man. Jag kör bara skitsam. Den kostar nog med en kiss bara. Sno inte science kills, mannen. Jävlar. Okej, nu är problemet. Jag har lite hoppe. Jag gillar inte att ha lite hoppe. Jag är typ en liten levande köttbit när jag springer runt och är typ död. Han dödade till snubbe, jag måste döda han. Han slog mig killen, jävel. Fan tog han vägen då? Är han kvar kanske? Han kanske lever. Han tog han vägen. Fuck. Så har man inte material på det här modet, då är det något, då är det något fel. Ja. Se hur mycket material jag får för en sån där. Typ 9 in här. Kom, 11. Jag föredrar solo. Jag tycker solo är as nice att spela. Alltså jag har ju ingen sniper, så jag har ingen rifle. Vad ska jag göra? Är det fan skitsamma. Jag tror jag hade en grå här. Aha, RIP!
Ja, jag har inga vänner, det är därför. Fegis, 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 fegis. Jag orkar inte, jag tänker inte ens anstränga mig. Och pusha den snubben, han är så tråkig. Men farsan är i building hörni, farsan är i chatten hörni, WhatsApp alltså. Suget av en rifle. Här är fan grå, lol. Kvar där, hej då, sticker jag. Var bara sköt ifrån då? Shit alltså. Oh my god! Hur i helvete överlever det där? Hur i helvete överlever det där? Fy, ett hopp alltså. Han är kvar där borta. Hoppar runt med hela tjommen. Kolla. Ja, ah, det är en fight mot sådana. I cirkeln, ja. Oj, oj. Så, ett helt stilla vi. Du har gjort det jävla fort där. Hör sig. Det syns att jag har granater. Oh my god, så har han granater. You will die, my friend. Det var ju millimetern alltså. Det ströker liksom röven där alltså. Springer han, vet du. Ta han. 1, 2, 3, let's go.
Är det mig? Så jag prankar bara. Prank. Och ligger fan slurp allting här. Ja, jag drar jag. Var kvar där du. Hello. I'm out of here. Var kvar i röken du. Hallå, va? Tog jag vägen? Han dog! Han tog självmord! Alltså, orkar inte det här spelet ibland, alltså. Åh, oh, shit. Vad händer, alltså? Jag hade ingen big shit, jag hann inte hämta den. Det var en knivig situation där. Jag gillar fan den här modet alltså. Du missar skala. Du gjorde jag säkert, du. Du gjorde jag säkert, du. Men nu har jag min burst här, känner jag. Det är liksom... det är lite kaos här, känner jag. Det är jävligt kaos alltså. Åh, oh, shit alltså. Wait, I can see someone. Då kommer han med launchpaden då. Bakom där. Okej. Okay. Nice, nice, nice. Ja, en till kille. Nej, den jävla camper. Så jag har inte haft en lagspel för det här gamet. Sant, bra. Det är bra att ni ser till att ladda mina vapen. Jag glömmer att ta bort det alltså. Jag skiter ner det, va? Jävlar vad rädd du blev. Oj. Någonstans. Jag vet inte vart, men värt att ta den. Nej, kanske inte. Så Lars pratar överallt kommer vara typ nu på game mode. Inte just det här matchen kanske. Jag är på. Jag får stucka. Och glider ner som en kung! Nej! Åh, oh, jävlar. Asså! Hur lever jag? Hur lever jag? Jag är inte inne i cirkeln, va? Nej, jag vet inte.
Där är han. Hello. Åh, vad nära det var. Time to run, little boy. Du kan inte ha träff. What the fuck? Kanske dör förresten. Nej, jag kommer dö! Nej, han har HP. Ja! Du var... Åh jävlar! Jag trodde jag skulle dö! Åh jävlar! Åh, det där var... Åh jävlar vad det där var! Det där var så jävlar!